Första frågan till Ann och Mia är den för 1 000 kronor. Jag undrar, vad heter Islands huvudstad? Det är inte Stavanger. Nej. Nej. Och det är inte Trondheim. Nej, inte det heller. Där tror jag att vi säger det rungande C. Du vet scenen. Ja. Mm. Jag håller i dig, Ann, ingen fara. Lova det, älskling, lova det. Du skulle sjunga med här. Symfonin. Det är rätt svarat, ni garanterade 10 000 kronor. Ni har 45 000. Och där sovas. Alltså jag tänker på det här saltade och rökta renköttet. Det är jag verkligen. S-U-O-V-A. S. Okej, vi googlar. Sovas. Nu, svara nu.